Från och med att det första Nintendo 8-bit-spelet kom så har Greg Westin alltid älskat att spela spel. Ja, det blir väl 8-10 timmar per dag om man inte har någonting annat för sig den dagen. Hur mår du efter 10 timmar framför datorn då? Jag är så van det nu så att för mig, jag märker ingen skillnad om jag sitter 10 timmar eller 2 timmar faktiskt. Utan det kom helt naturligt. Det låter kanske lite onormalt, men för mig så kom suget tillbaka ganska snabbt faktiskt. Så nej, jag gillar att spela bara. Så enkelt är det. Just nu har Greg inget jobb. Han säger att det är mycket därför att han inte spelar så mycket som han gör. Skulle man kunna säga att du ser det här som ett jobb, att det är en 8 timmars dag? Det finns vissa som jämför det, Bené, men jag skulle inte jämföra det för det. För det första så får man inga pengar. Men för det andra så är det. Det är väldigt roligt. Det är bara att jämföra med en hobby. Det gör jag i alla fall. Utan jag spelar för att det är roligt. Hade det inte varit roligt hade jag inte spelat. Blir du aldrig less? Ibland blir man lite trött på just ett spel i sig. Men då spelar man väl någonting annat. Alltså, jag brukar också ta lite pauser och så. Man kan se en film. Man kan se serier. Ja, man kan gå ut och gå. Det gör faktiskt jag också ibland, tror eller ej. Men ja, det finns lite. Men man kan ta lite pauser och så, det funkar. Och det verkar inte finnas några direkta planer på att Greger ska sluta spela. Jag har alltid gillat att spela. Alltid varit. Det har jag gjort ända sedan jag var 7 år i princip. Och kommer jag nog fortsätta göra ganska länge också, tror jag.